Jag skulle säga att IG är ganska mycket en blandning av mina egna upplevelser och minnen och mina tjuvlyssningar på ungdomar på tunnelbanan. Till exempel, det finns en som är ganska oförglömlig scen när Iggy sitter på dass och också liksom kletar chokladpudding i sina trosor för att sälja det till ett pervo på nätet för att få råd med en ny mobiltelefon. Hon blir lite inkapaciterad genom att inte ha en telefon. Hon kan inte hänga med i det senaste som hennes kompisar håller på med.